här är inte min Maja. Sebastian är död, Maja. Jag vet. Jag sköt honom. Ni var väldigt förälskade här förut. Do you need someone? Are you scared? Säg att det är du. Ja, what's to come? Var det ni två mot världen? Kändes det så? Så. If you leave, then who will the next one be? Fan, sköt du inte dig själv för? Du är så jävla. Will he do the same or will he let you see? Du måste få livstid eller bara dö. Vill du inte? You don't have to hurt. You don't have to hurt anymore. Inte nu. Är du här? With a little time, take a look and find what you're searching for. Jävla dum i huvudet. Vad fan är fel? Din pappa kanske är rätt. Du kanske är helt jävla värdelös. Sebastian var så hänsynslös och våldsam mot dig. Varför stannar du inte kvar för att ingen av dem gjorde det? Yes.